Hej och välkommen till mig. Nu så tänkte jag testa en öl ifrån Göteborg. Stigbergets. Känner säkert väldigt många igen. De gör väldigt bra IPOR, vet jag att många säger. Den här ligger dock på 4,5% så den är inte så jättestark. Dock så är den här ofiltrerad. Och när jag var på bolaget och kollade på den här och stod liksom och funderade på vad kan man få liksom för 14 kronor i en liten burk då. Då är det liksom Carlsberg, den gröna burken. Sen tror jag det är ungefär Norrlands guld. Och sen är det några andra sorter som jag inte kommer på just nu i mitt huvud. Men få liksom en Stigbergets som man vet ändå är bra. Nu har inte jag druckit den här någon gång innan. Men deras IPOR är väldigt bra och väldigt fräscha och väldigt goda. Helt okej i pris också beroende på vad man vill ha för någonting. Jag gillar deras... kommer jag inte på vad den heter. Jag vet inte ens om det är Stigberg som gör den om jag ska vara helt ärlig. Det är det inte. Nej. Nej men skitsamma. Det var ett annat bryggeri som jag tänkte på, men strunt i det här nu. Nu testar vi den här. Jag antar att den här kommer smaka ändå ganska mycket mer än vad en vanlig lager skulle kunna säga. Ofiltrerad, opastöriserad. Jag vet inte riktigt vad det sista betyder, men skitsamma. Ofiltrerad vet jag i alla fall vad det är. Men ja, snygg burk måste jag säga. Väldigt klen. Väldigt kliniskt ren. Så kanske man kan säga. Jag vet inte om man kan säga så, men det kan jag. Nu gjorde jag det. Så i alla fall. Nej, men burken är skitsnygg och jag har letat som en galning efter den här burken ett bra tag. Sen så var jag på ett ställe häromdagen. Där hittade jag den här. För den här har stått att den bara finns i beställningssortimentet. Och jag orkar inte gå in och beställa bara en burk. Så att, ja. Nej, men vi tar väl och luktar på den här så tar vi sen vad bolaget säger om det tycker jag. Luktar ändå väldigt fräscht. Lite åt Pripps Blå Carlsberg hållet, lite så här citrusaktigt. Ta och smaka på den här då. Den här var ändå väldigt bra. Jag kan inte påstå att den smakar, om vi nu ska jämföra, jag tycker inte den smakar mer än finölen, den blå burken. Men den här smakar ändå väldigt fräscht och väldigt bra. Men jag tycker ju personligen att ofiltrerade öl smakar oftast mycket mer än vad liksom en helt vanlig lager gör. Nu ska jag ta för er och läsa vad bolaget säger om det här. Maltig smak, det kan jag hålla med om. Tydlig beska av inslag av ljust bröd, vet inte. Färska örter finns nog där. Väldigt långt bak i sådana fall. Citrusskal finns definitivt där. Så liksom en väldigt fräsch öl. Som inte har för mycket typ lager smak om du förstår vad jag menar. Dock så kostar den här 14 kronor. Det är väl ändå helt okej kan jag tycka. För att det ändå var ofiltrerad och skitsnygg burk alltså. Men gå till bolaget och köp den här gärna. Eller beställ den, den är värd att prova i alla fall. Hoppas ni tyckte om den här videon. Ses i nästa video. Hej då!